Hello. Hello. Jo, idag så spelar vi Natural Disaster Survival. Visst? Ja. Och är det skitmånga gäster här? Det är typ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken eller något. Oj. Mm. Är det? Visst? Jag vet inte. Jag tror det är det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. De är så många gäster här inne. Oj, där dog jag. Du vet att medan du var AFK så överlevde du när det var blixt. Ja, jag märkte när jag kom tillbaka. Då var jag vid liv. Vänta, kom du till... Men alltså, inte den här förut. Precis när du gick. Men ja... Så då... Mm. Jag fattar på det. Men du är inte med på topplistan, eller hur? Ja. Nej, nu spelar jag inte så ofta. Jag ligger etta. Oj. Mm. Men... Ja... Här ska vara kul. Ska bli kul. Det är bara... Va? Ja. Så. Ja, vad gör man... Så vad gör man om det kommer vatten? Då ska man så långt upp som möjligt. Översvämning ska man så långt upp som möjligt. Och tsunami, då ska man också högt upp. Men inte för högt upp. Okay. En sak som jag hatar när det blir, det är när det blir tsunami och översvämning. Då blir så översvämning så man måste gå högt upp. Plus så blir det tsunami som välter. Oh, den här är inte bra. Är det en vulkan? Vart ska man vara då? Vissa står under tak och vissa hoppar på den. Jag brukar hoppa på den. Ibland är det ingen bra idé, men jag kommer göra det ändå. Kan man stå på det tornet, eller? Ja, men eller? Ser du mig på vulkanen? Ja, hur kommer du dit? Men om man står vid kanten så kan man hoppa. Jag ska köra lite jojolt och här borta. Ett klot mosar mig. Jag var pannkaka. Mm, pannkaka, det är precis vad man blir. Kan man hoppa i vulkanen, alltså in i vulkanen? Nej, då dör man. Var är tornet någonstans? Jag kan inte se tornet någonstans. Alltså, spektate-tornet. Nu när du är död, var är du någonstans? På tornet. Ja, och var ligger tornet? Så här, om du kollar... Se. Om du kollar åt... vad blir det? Åt höger upp. Blir det dig? Alltså... På höger sida av vulkanen om man står på ön. Ja. Den har genererats in till mig. Men jag överlevde. Lukas, Nagge, överlevde. Och gäst och kvack, kvack, kvack. Och ser det gå och äta. Och mer ful och gäst och mycket kul. So many guests. Vänta, nu måste jag räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hej och välkomna till Räkna med Lukas. Räkna med Lukas. Party place. Party palace. Palats. Och ni kan inte bli vän med mig. Jag kom inte med. Varför då? Hoppade du ner och dog? Nej. Jag är kvar här uppe. Hjälp! Ja, och jag har pyttelite liv. Men så alltså, ni kan inte bli vän på... det enda sättet att bli vän med mig på Roblox, det är om ni skriver igenom mina videos att vad ni heter. För annars vet jag inte att det är ni och då tänker jag inte låta er bli vän med mig. Så är det. Jag kommer ju dö. Kommer du dö? Är du så du? Nej, det var inte. Jag är redan död, tydligen. Ja. Och jag har en ny kanal där jag kör så här. Det är en engelsk kanal fast jag pratar inte i den. Jag så här
lägga till musik och det och speeda upp videon. Och om ni vill kolla på sådana videos finns, så heter det länken finns i beskrivningen annars. Sweet Games. Ja, länk finns i beskrivningen. Ja, jag ser ingenting för det är så mycket, det är så mycket mål. Du har ju tryckt av en gäst. Vilken gäst är det? Gäst 2302. Kan du se honom på listan? Alla vill... Sorry, nej, jag tror jag vet varför alla vill bli vän med mig. För att jag är högst upp på Top Survivors-listan. Vadå, är man vän med han den som... Om man blir vän med den som är längst upp, är man det också, eller? Nej, men de vill bara bli vän med en som är pro på det här spelet. Kanske, jag vet inte. Alltså, jag är en människa. Man står inte på människor. Guest 2302. Du försöker hitta mig sen när... Vad står det på din rygg? Vänta, va? Vad sa du? Försök att hitta mig när jag dör. Okej. Är du här uppe? Du får se om du är uppe eller nere. Uppe. En tjej, det är dumt. Du kan ju se mitt namn. Vadå? Jag kan se dig. Hej, du är här då. Här är du. Men jag tittar inte efter ditt namn. Men hej då, jag dör nu. Den här gången ska jag vara med. Kom du med? Nej. Kom du med? Ja. Okej, vad ska vi göra? Vänta. Jag ser till vad det blir. Men du, jag är ju inte död. Eller jag är död. Så jag kan ju säga vad det blir, så säger jag vad du ska gå. Bonn har inte stödat in för mig. Kan jag typ se den härifrån? Kan jag... Åh, där såg jag den lite grann. Åh, där, nu kan jag se vad tomt det är. Det är okay, jag... Hoppa på den där jäkla gubben. Jag kan se dig, du står AFK för mig. Eller, vänta. Jag hoppar upp på den här. Nu försvann du. Nej, men ja, jag förstår ändå vad du gör. Du ska stoppa gubben. Nej. Det är inte kul. Nej, orättvis. Fusk, nej, jag puttar ner mig. Snälla. Yes, ut. Du vet i en sån här tunna. Någon puttar ner mig som... Yes, ut. I en sån här container. En sån här rund grå box. Någon puttar in mig i en sån. Så jag var pass. Fast nu är jag ute. Du som en mini-silo. Ja. Oj, nej. Jag råkar köpa saves-äpplen. Men jag bara saves äpplen, men jag tar en ballong. Green ballong. Ballong. Hur mycket kostar det? Kostar 80. Robux. Har du så mycket? Nej. Därför kunde jag inte köpa. Du vill inte köpa? Ja, jag en. För jag har köpt nya kläder. Sverige tröja alltså. Kolla på mig, alla mina, alltså när en av mina kompisar kollade vad mina kläder kostade och frågade de så här: Va? Hur kunde du ha råd med så mycket Robux? Fast jag köpte dem inte för Robux. Jag köpte dem för tickets. Men nu finns inte tickets längre. Så tur att jag köpte kläderna i tid. För nu kostar de... Vadå? Har du tagit bort ticket? Ja. Har du inte märkt, seriöst, har du inte märkt att de har tagit bort tickets? Jag kör aldrig Roblox. Minns du sist vi körde Roblox? Nej. Då hade du inte tickets då heller. Double decisions. Hoppas jag kommer med. Nej, gjorde jag med. Du hade bara otur den där gången. Men... Nu blir det översvämning och... 2000 namn, jag lovar. Ja, jag hoppas det. Eller, jag hoppas inte det. Fast jag hoppas det ändå.
Men alltså jag ska stå i trappen så jag är beredd att gå upp. Om det blir översvämning. För jag kan ju gå ner om det börjar regna. Ja, jag står här som jag gjort förut. Wow, vad är det? Okej, det är tsunami eller? Nej, det är en virvelvind. Hjälp! Kan du se mig? Det är oh shit, det var virvelvind och blixt. Vad ska man vara då? Bara försök akta dig för virvelvinden. Jag ligger fortfarande högst upp där jag... Är inte det skitdåligt på det här? Jag har bara spelat det så många gånger. Fast jag brukar inte spela det. Konstigt att jag... Är du död? Nej. Jag dog. För jag spånade mitt framför tsunami. Nej, varför sa jag tornado? Jag sa tornado, jag lovar. Nej, du sa virvelvind. Virvelvind, ja men jag menar tornado. Alltså vad heter det? Heter tornado, eller hur? Hjälp! Mitt hår! It's gone! Va? Försvann ditt hår? Ja. En gång försvann mina två ben så jag bara gled fram, händerna rakt fram. Jag var så kommer ihåg jättelänge när jag körde det här spelet. Alltså hjälp! Jag var på stranden en gång så körde jag och då tappade jag mina ben. Yes! Ja, du där, längst ner. Där splatter upp dig själv. Men hur ofta får man Robux? Är det på 10 dagar så får man en Robux? Nej, de köper man. Med riktiga pengar? Ja. Så man kan aldrig få pengar? Nej, men alltså det ska komma någonting som är som tickets. För tickets fick man ju varje gång man spelade, tror jag, va? Nej, det är ju bara klockan 12 varje dag fick man 10 tickets. Jaha. Men jag fick tickets varje gång man spelade. Alltså, om man spelade den dagen så fick man det. Jag tror det var så. Jag fick tickets varje gång jag gick in på ett spel. Va? Hacker! Jag fick det. Hacker. Men från början så fick man tickets varje gång någon joinade ens spel. Hacker. Nej, vänta. Skit i vad jag sa. För länge sedan så fick man Robux varje gång någon joinade ens spel. Jag dog! För någon puttade ner mig. Ja, det är därför du inte ska vara... Därför du inte ska vara där uppe. Jag var där uppe! Jag började med jätteliten liv, så jag ramlade ner jätteliten. Du ska ta självmord. Men jag hann inte! Jag var tvungen att läsa alla namn på topplistan. Ja. Det händer ingenting där nere. Jo, nu! Stackars de som var längst på taket. Men alltså, är du bäst av alla som spelar nu? Eller är du bäst av alla i hela världen? Visst är det de som spelar nu? Ja, jag har sett fler som har typ några tusen. Och jag har bara 150, står det på topplistan. Så kolla, du har 151. 151, står det på listan? Ja. Då är jag 152, för jag kommer överleva den här omgången. Oj, sir. Jag är helt säker på det. Jag tror. För, ja, men alltså du ser, du kan ju, ja, ser du, jag vann. Eller jag överlevde, man vinner inte, men. Oj, det där skylten är i vägen. Se mitt namn, alltså jag är högst upp där. Kom igen, uppdatera listan, och ja. Det kommer upp några nya på listan.
Quastal quick stop. Quastal quick stop. Nu kör vi. Ja, jag ska vara här uppe. Va? Här. Nej, jag skulle inte vara där. Jag skulle stå här. Jag skulle stå utanför filen. Fast tänk om det blir tsunami. Nej, tänk om det blir jordbävning. Men jag står utanför den. Typ, kom bara hit där jag står. Men jag vill stå här. Yo, YOLO, you know. I like YOLO. Jag står i alla fall här. Vad kommer hända? Oj, någon ramlade ner. Så... Vad är det som händer? Ja, det är eldkrot från himlen. Okej, så man ska vara under tak eller? Jag brukar inte stå under tak, jag brukar bara stå här och om jag ser ett klot så bara flyttar jag mig. Wow! Wow! Jag fick det i facet men jag överlevde. Så det här är typ som TETRIS? Ja, man kan säga det. Man kan säga det, man kan säga TETRIS fast man ska... Fast TETRIS är... Nej, strunt i det. Okej? Alltså Minecraft TETRIS, det är spelet. Minecraft TETRIS, det är ett spel i Minecraft som heter TETRIS. Men vad gör man på det? Ska man akta sig för TETRIS block? Man ska akta sig för guldblock, järnblock, diamantblock tror jag att det är. Okej, TETRIS! Yay! Titeln, vad heter den? Okej, vad heter titeln? För jag vet inte riktigt än vad titeln heter. Men jag hoppas att den heter So Many Guests. Eller så heter den TETRIS. Eller Istis TETRIS. Eller... Vad heter den? Jag vet inte. Kommer den heta Istis TETRIS? Eller... Jag tror den kommer heta det. Heter den det? Du bestämmer. Jag vet inte, jag måste bara kolla på videon. Vänta. Jo, det står faktiskt att den heter. Se ni själv. Om ni kör på telefonen... Bara tryck på skärmen så ser ni där. Is this TETRIS, ser ni? Och ni som kör på datorn, bara rör lite på mus, ser ni där högst upp att det står Is this TETRIS? Eller om ni bara går ut ur full skärm så ser ni också att det står så här Is this TETRIS? Men vadå så? Kan du se innan du bestämmer vad det är? Nej men alltså alla som tittar på den här videon just nu, ni ser ju det. Den heter ju Is this TETRIS, eller hur? Visst? Ni ser ju. Is this TETRIS? Det är helt klart att den heter det om det står det. Jag styr den här. Ja! Jag kör en tank. En gång då blev det tsunami och översvämning på den här. Då klättrade jag upp i tornet och det var bara en som överlevde. För han hade ballong så han kunde flyga. Alltså jag styr en tank. Häftigt! Oh yeah, jag styr en tank. Vad kommer hända? Jag vet inte. Jo, jag vet vad som kommer hända. Det kommer komma en vulkan plus att jag välter ut en kanon. Eller... Oj. Det här var inte bra. Wow, jag trodde inte att han kunde skjuta så högt. Vem? Var vulkanen. Du hoppar inte in, jag säger bara en sak. Om du vill stanna kvar på ön när de byter map, då ska du stå, då ska du sitta in i en tank. Okej. Det är en bugg. Så man sitter i något innan det är över. Man sitter något precis innan matchen ska sluta. Då så är man kvar. Ska jag köra ner oss? Nej, inte ner i vattnet. Säkert? Jag kan ju bara göra det. Kolla, titta. Kör vi. Ner i vattnet. Nej. Vi står här längst ut på kanten. Eller nej, vi backar lite till. Eller nej, vi kör framåt. Wow, han buggar oss. Han buggar. Kan du försöka skjuta? Tryck på alla tangentknappar du kan. Det är inte space, det är inte space. Nej, nu sitter han. Jag tar den här.
Testar du alla? Inte. Ja, jag testar alla. Ett, sitt kvar. Sitt i, sitter du i den? Nej. Jag satt i den. Jag är kvar. Ser du att jag hoppar runt på ön? Ser du? Ser du? Mm, jag är lugnt. Kan du se mig? Seriöst? Vänta, jag måste kolla vart bort är. Ja. Ser du mig? Det är flera. Jättemånga. Jag vet. Det var för att... Oh ja, vi är kvar här. Kolla, kolla, vi är kvar. Yeah! Oh, det är den igen. Double scissors. Och vi bara springer under. Bara bad boys. Yeah. Alltså vi. Oh, okej. Okay. En tank. Ge mig en tank. Ska du hoppa in i tanken? Ja. I vattentanken eller i krigstanken? Krigstanken, det låter konstigt. Jag blockar vägen för alla som försöker komma upp här. Vad blir det? Det är schysst mot alla. Jag vet inte. Åh nej, jag har gett dig till liv. Oops. Jag... Oj, det regnar. Vad ska man göra? Du ska inte nudda regnet. Du blir blöt. Och du dör. Okej, jag dog av regn! Hur är det möjligt? Det är inte logiskt. Hur kan man dö av regn, alltså? Jag är i alla fall... Jag är skyddad. Nej, det är jag inte. Jag är inte skyddad. Sluta du, ja. Jag vet inte då, ja. Så det är regn och vadå? Ja, ah, jag dog, hur? Det är regn och... Det är regn och TETRIS. Är det? Ja. Ja, det var TETRIS. TETRIS kommer inte efteråt. Ja, vi kallar det för TETRIS från och med nu. När fick du det där halsbandet? Jag vet inte, jag köpte det för väldigt länge sedan. Du vet, vi pratar verkligheten. När fick du det där fina halsbandet? Fick du det typ på födelsedagen eller vann du det på någon tävling? Eller fick du det där? Hur fick du det? Du är konstig. Vad försvann det? You never gonna find me. Jo. Nej. Yes, I do. Kolla inte på namnen, snälla. Jag står ju bakom dig. Jag är inte alls. Du var under trappan. Nej. Jag är på trappan. Du var under nyss. Nej. Alltså två stycken var överlevande. Nej, en av dem som är överlevande. Han har inte tagit självmorden så han har pyttelite. Pitti. Oj, vilket roligt hus. Rutschkanan är min. Bänk. Gungan är min. Den är våran, eller va? Den är trasig. Nej, det fungerar. Oh, yeah. Men det måste vara en på varenda. Det kan inte vara två. Jag går, de förstör i stunden. Flytta tjejen! Woo! Det är såhär mobbaren som bara knuffar undan alla. Eller så är nu! Gunga på en liten... Jävlar vad han hoppar högt! Kolla, det är som en trampolin. Jag lovar, han hoppar 1000 meter. Hoppa på... Men för fan! Det är gjort det. Ställ ett små. Flytta på dig. Jag fyller, oj det brinner. Du får se på dig. Har du boy? Nej, du borde köpa boy. Ser du? Ser på min kropp. Vad är boy? Se mina händer och sånt. Du borde, alltså det är såhär. Ser du? Du har såhär Roblox händer. Ja. Jag har standard man armarna, eller hur? Ja. Jag har boy. Och boy ben. För det ser man, kolla, du har sagt, du är fyrkantig.
Hur mycket kostar de? Jag vet inte, du kan ha dem. Jag vet inte. Ja, jag har dem. De kostar Roblox, Robux. De kostar, allting kostar Robux nu för tiden. Fast du, jag tror de är gratis. Jag tror de var gratis förut. Jag går och kollar på din profil så bara köper jag en där. Men du, kolla på din för du kan ha dem i ditt inventory för man kan få dem automatiskt. Nej, men jag har dem inte. Ej, den här killen har också boy. Sådan. Ja, men du, gå in och kolla på avatar. Se, för jag tror du har den. Jag har dem. Ska jag gå och kolla på min profil? Jag tar det. Spelar du fortfarande in? Ja, vi spelar in. Alla här vet avatar. Alla här kommer se att jag står AFK och spelar. Men på avatar då? Sen då? Men du ser så här, inte du så här boy torso, boy arm, boy right arm? Men alltså, jag är inne på avatar, ska jag bara... Nej, det står man. Man right arm, man... Du ser, avatar, vänta. Ja, jag går in. De kanske hette man, säger för boy, jag har ingen aning. De heter... jag står här nu. Nu får alla se den här fina lilla lift arms. Jag har boy och det. Wow, vad hände? Oj, det är blixt. Men då står jag under ett träd. Jag ställer mig under trädet och sen står jag AFK här. Ser jag. Förlåt om jag står AFK, om ni inte gillar det så säg det, så att jag vet. Men nu står jag AFK för jag ska... Vad heter du? Du heter Splatter 87. Okej, bara strunt i vad jag säger för att ni kommer ändå inte förstå. Jag är inne på privata profiler här. Varför står det... Varför är din profil? Describe yourself here. Character limited. Va? Det är din profil. Åh, här ser jag en boy. Jag tror det är en boyhand. Åh, boy right arm. Den går inte... it's no longer for sale. Okej, ja. Synd. Wow, ett träd! Ett exploderar så som jag stod vid. Mitt träd gjorde också det, tror jag. Eller var det jag som åkte iväg? Ni såg i videon. Jag såg inte. Mitt träd! Och just det, när det är blixt kan man inte stå under träd. Alltså, så är det i alla fall i verkligheten. Varför står jag under träd nu då? Vet du det? Vad spelar du in med? Jag spelar in med OBS. Open Broadcast Software. Nej! Titta på topplistan. Jag springer med telefon. Du ligger två, eller? Trea. Va? Okej. Ser du, det är en person som har 200. Men det här var allt för den här videon. Vi ses igen i någon annan video. Au, jag dog. Okej? Hej då! Hej! What?